Ofta du har fått upp den redan. Oj, vad snabbt det gick. Kämpa för kul. Hallå på er och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Som ni ser så är vi på väg till Bali. Jag och tjejerna. Hi everybody. Vi har landat i Dubai. Och nu sitter vi och väntar på vårt nästa flyg som går till Bali. Och där går om 2 timmar. Så att vi sitter här. Vi håller på att missa vårat plan. Alltså, nej men vi, alltså hur mycket tid var vi? Alltså så 3 timmar i tid typ. På Arlanda. Satt oss på Taco Bar, drack ett glas vin. Ja, och sen liksom helt plötsligt så får vi, och de ringer oss. Ja, men de ringer oss alltså på inget uppringnings-ID och vi svarar inte till en början. Och de ringer så, hallå, vart är ni? Och då, alltså, då står vi i kön, alltså i passkontrollen. Så här kvart över och vårat, alltså boardingen har stängt 10 över. Så det var jävla tur att vi ens kom på. Så nu sitter vi här 2 timmar i godan ro i tid. Här har vi mitt lilla handbagage. Jag har 2 stycken, en liten väska och en stor. Jag har suttit och gjort mitt sudoku och kollat på Grey's Anatomy hela planet, så det var väldigt trevligt. Första planet nu så satt inte jag bredvid tjejerna, utan då satt jag själv. Men det gick bra, det var 6 timmar. Men nu sitter vi bredvid varandra, ner till Bali. Så att ja, det är vad som händer helt enkelt. Jag tänkte göra min hudvårdsrutin. Ska jag visa min lilla stash här innan jag går på planet, för att alltså jag måste typ lägga en ansiktsmask, tänker jag. Hallå, jag kanske bara ska tvätta ansiktet här så jag kan lägga på en sheetmask när vi sitter på planet. Ja. Och eyepatches. Alltså clean girl. Ja. Men det tänker jag är väl smart. Ja. Och så då kan jag göra min hudvård när jag sitter där liksom. Har man något att göra. Här har jag min lilla hudvårdsväska, så jag har allt man kan tänka sig. Jag har mina toners, jag har mitt niacinamid, jag har Snail Machine Museum. Har lite såhär små tester jag fick på Daisy Beauty Expo. Den här kan jag ju lägga på för att känna mig lite bronzad och snygg. Och by the fucking way, kolla vad nice jag gjorde mina naglar med Depends gel-lack. Alltså, jag är så nöjd. För att göra liksom själv. Ja. Slay. Men, vi ska sitta här och vänta nu och har ni tråkigt? Åh ja, snälla ha det. Vi ses på planet, you guys. Nu kör vi. Ser ni hela mig? Ja. Beautiful. Karaoke on the plane. Hallå, kolla på den här. Oj, det är spindelnäsor. Oj, jaha, det var verkligen spets. Men gud, tjejen. Så här också. Precis som det var ju Dubai, vilken skönhet. Tack. Åh nej, nu tog jag sönder den. Vadå? Åh nej, spetsen. Oh no, the lace is broken. Det här var så kladdigt och jobbigt. Varför gjorde jag det här för? Alltså, jag hade min huvud. Men nu har du fel sida, andra sidan är kladdigt. Nej, det är kladdigt överallt, skulle jag veta. Men den andra, ni tar med sidan, snälla. Vi får panik här. Tack. För att det var där plasten var och då är det in kladdat, tänker jag. Jag tänkte ta en liksom slay-bild. Ska vi ta en insta-bild nu, va? Ta den bild då. Jag ska lägga upp det här i musik. Tänkte ju vara lite insta-vänlig, men det blev inte som jag hade tänkt mig. Hej då. Alltså, åh, det ser ut som att jag sitter i private jet. Ah. Men det gör jag, så det. No questions asked.
Vi har landat. Alltså, ni ska se min, alltså look just nu, min solhatt. Jag ser som en riktig farbror. Men nu är vi framme. Vi är framme i Bali äntligen efter ett helt jävla dygn på resande fot. Vi är framme på vårt boende nu och det är så himla fint. Vi ska bo här i 2 nätter. När vi kom, alltså landade här i Bali, så stod vi en jättelång kö för att komma ut, alltså passkontroll och allting. Sen fick vi tag i en taxi och åkte direkt och fixade simkort i våra telefoner så att vi har internet. Och nu är vi framme och jag ska visa er, jag får visa er lite. Det är sådana vanliga uttag här. Ja, det är så jävla skönt, jag såg det där. Jag får visa er lite, alltså er lite bättre imorgon när det är ljust. Men så här ser det ut på kvällen. Alltså hur trevligt, det är så jävla vackert. Jag älskar det här. Och vi har ett sovrum som är här på nedervåningen. Och sen ett sovrum som är där uppe. Och sen här sitter tjejerna. Säg hej. Och här har vi kök. Nu ska vi se lite. Här nere ska Märta och Filippa bo. Och sen har vi liksom, där inne är ett badkar också. Och så har vi toalett. Och ja, det är så himla fint verkligen. Frida ska bo på övervåningen, så nu ska vi bära upp de här väskorna. Vi får se hur det går. Här har vi vårt sovrum. Här har vi liksom handfat. Och här är själva sängen. Vi har balkong. Och lite garderober och sånt där. Och här ute, nu vågar jag typ inte jag gå ut här själv för att det känns lite läskigt. Men här ute har vi ett badkar. Här ute, eller här inne har vi en toalett. Och sen har vi en dusch. Här. God morgon från Bali. Jag och Frida står här och smörjer oss. Alltså det första vi gör. Jag är verkligen livrädd för den här solen. Det är faktiskt sol. Alltså jag blir så jäkla lycklig att det är ett skämt. Vi har ju liksom förberett oss på regn typ, för att det är det enda som väderkartan visar. Jag tror att de har dåliga väderstationer om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att det smakar äckligt. Ja, det smakar för. Nej, jag vill inte ångra mig. Nej, alltså det är så gammalt. Jag skulle beställa in lite vatten. Del te. Jo. Vi har hamnat på, vad heter stället? Shelter. Ja. Jättenice. Det är så himla fint och jättemysigt. Så nu har vi beställt in lite dricka. Men det är en gömd liten guldgruva. För den, alltså, det här har man inte hittat från gatan. Nej, och så har man gick in i en butik. Ja, exakt. Ja. De fick liksom hämta en typ utanför. Så förvirrade. Fyra förvirrade blondiner bara. Take a train ride just to see. Nu har vi käkat frukost och det var jätte... No, no. Vi har käkat frukost nu och det var jättegott. Nu har vi beställt en taxi som ska hämta oss. Vi ska tillbaka till villan en sväng och byta om. Ja, alltså det är soligt och fint och varmt. Undrar hur många grader det är idag. Det är väldigt varmt, alltså det är helt sjukt. De har precis varit här och städat. Vi har kommit tillbaka nu och ska ta lite bilder tänkte vi. Alltså kolla hur nice det är. Play! Älskar det här stället och kolla bara när man kommer ut från vårt rum. Och ser det här liksom. Oj, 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 hörni vad trevligt. God eftermiddag mina damer och herrar. Vi har varit på stranden idag. Alltså gud, jag hickar skitjobbigt. Jag vågade inte ta med min bloggkamera eftersom att vi skulle vara på stranden. Och det har varit så himla varmt och soligt. Men vi har varit och käkat, vi har varit på stranden och nu har vi gjort oss i ordning. Vi har duschat, sminkat oss lite grann och nu ska vi gå och käka middag. Så det ska ni få följa med på tänkte jag. Det var något skulle säga, men jag har glömt.
som vanligt. Jag ska se hur långt jag kan zooma. Kolla på den där ödlan där uppe. Fy fan vad äcklig. Alltså kolla skillnaden på den lilla till vänster och den stora till höger. Fy vad äckligt. Ni skulle inte sagt något. Nu kommer inte jag våga gå in och sova. Och så är det en ovanför våran dörr. Nej, fy vad äckligt. God morgon på er. Det är en ny dag i paradiset. Jag får prata lite tystare, jag hoppas att ni hör mig, för att tjejerna ligger fortfarande och sover. Klockan är 08:39 och jag vaknade för lite mer än en timme sen och har gått upp. Jag har gjort min hudvård, lagt på solskydd och nu har jag satt mig ner för att börja läsa på min bok som jag tänkte läsa på resan. Förbannade kärlek, den har jag fått jättemycket tips om av er. Så att jag har läst 26 sidor nu på morgonen. Jag ska läsa klart det här kapitlet. Och sen så tänkte jag försöka se om någon av dem är vakna. Idag byter vi boende, jag tror jag nämnde det igår. Vi måste checka ut härifrån klockan 12 och innan dess så ska vi beställa lite frukost hit och ta lite bilder. Den här villan är ju helt otrolig, så det är planen helt enkelt. Klockan är 11 och vi har käkat lite frukost som ni såg. Den var jättegod. Och nu har vi en timme innan utcheckning så att vi ska sola lite grann och packa klart våra väskor innan vi ska till nästa boende. Och vi får checka in där klockan 14 så att under tiden så ska vi käka lite lunch och tjejerna ska göra lite pedikyr. Jag har redan fixat mina små fossingar hemma så att jag behöver inte göra det nu. Men vi ska göra det i alla fall under tiden vi väntar på att få checka in helt enkelt på nästa hotell eller på nästa hus som vi ska bo i. Och efter det så ska vi tillbaka till villan där då och fixa ordning oss lite för att vi ska till en beachclub senare idag. Så himla roligt. Så att nu ska vi ner och tagga till beachen 2024. Nu har vi beställt in mat. Alltså kolla på den här mackan. Ja, det är en lilla pickel då. Vad hade jag annars velat ha smaka? Vad är det på din macka? Det är kött, ost och såna här pickles. Pickles. Och det här då? Men osten var inte helt smält. Det är också pickles. Ja, min ost är inte helt smält, men den är bränd. Varför fick inte jag min delad? Nej. Hallå? Alltså så jävla gott. Vi har käkat lite mat nu och det var jättegott. Och nu har vi checkat in i våran nya villa. Och det här är typ det sjukaste jag sett i hela mitt liv. I will show you. Alltså kolla på det här. Vad i hela friden har vi fått tag i för något? Alltså kolla. Allting är så jäkla fint. Här har vi solstolar. Och här kan man hänga. Här kan man hänga. Här kan man hänga. Så här ser rummen ut. Det är tre sovrum. Så här har jag flyttat in. Själv än så länge. Och så har vi badrum. Alltså det är så vackert. Kolla här. Alltså jag dör. Tänk att vakna här imorgon bitti och se detta. Det är en så fräsch pool också. Den förra poolen var lite halvnästig. Och utedusch. Fy fan vad nice. Man kan skölja av sig. Min kamera hänger inte riktigt med i värmen om det är ofokus och
diverse. Och här har vi köket. Jag vill inte laga mat på det. Här är det kaffen eller så. Ja, det ser vi. Tredje sovrum också. Som också är jättefint. Är vi nöjda tjejer? Jättenöjda. Nu är det fire show på G. Alltså kolla hur fint det är här. Jag dör. God morgon från Paradise. Alltså man får inte vakna och ha det så här gött. Det är nästan olagligt. Ja. Vi har vaknat ännu en dag i Bali. Och klockan är 9:30. Vi har precis fått frukost av hon som jobbar här på, alltså i villan, som städar och sånt. Hon har gjort ordning en liten frukost. Jag kan klippa in lite bilder. Det var jättemysigt. Vi ska bara komplettera med typ lite yoghurt och lite juice och sånt där imorgon. Men annars var det supergott. Vad tyckte du om frullen? Jag tyckte det var, ja, funkar. Average liksom. Ja. Vi får det ju ändå inklusive priset för villan. Och alltså det är så billigt att det är ett skämt. Alltså om ni vill åka på en, det här, alltså it goes out to all my content creators out there. Men om ni vill åka på en sån här riktig fotoresa typ och fota i massa fina hus och sånt, så är Bali the place, för att det är så jäkla billigt att hyra om man är fler. Sen är ju resan ner ganska dyr, men det löser sig ändå. Idag så ska vi nu bara vara vid poolen, I guess, och sola, bada och ha oss. Och sen så ska tjejerna surfa klockan 3 var det, va? Och då ska jag ligga kvar vid stranden och sola och bada. Jag är inte riktigt bekväm med att surfa än. Så att jag ska inte vara med idag, men jag kanske vågar mig på en annan dag, vi får se. Jag är lite feg när det kommer till havet, jag tycker det är lite obehagligt. Ja, det är det vad som händer idag. Tjejerna ska gå och köpa kaffe och juice. Och jag ska bara börja smörja in mig nu, för att nu kommer solen fram. Premiärdag! Vi ska premiärbada nu. Så jävla trevligt. Mm. Alltså, det är en sån vibe här. Jag älskar det. Alltså, vi alla är så lyckliga och glada och peppade och taggade. Alltså, I fucking love it. Nu har vi käkat lunch och bytt om. Och vi ska åka till stranden, för tjejerna ska surfilurfa. Är vi klara? Vatten. Vi får köpa mer vatten där. Jag måste bara hämta en liten mini-tofs. Jag ska läsa på min bok. Alltså boken är så jävla bra. Jag måste uppdatera er om det. Solbriller kanske kan vara gött. Hörrni, det var inte igår som vi pratade med varandra. Det var, jo, det var igår morse. Jag har varit katastrof på att vlogga de här första dagarna. Men man har liksom bara försökt komma in i Bali och att vara med tjejerna. Så att det har liksom bara inte blivit så, helt enkelt. Idag så har vi haft en pooldag, för igår kväll så hade vi ett litet poolparty med två nyfunna kompisar här som också är i Bali. Så att vi hade krök och det blev partaj, så att säga. Jag har varit bakis idag, men det var svinkul. Vi alla hade jätteroligt och så vi har haft en chill dag här hemma vid poolen idag och bara, ni vet, tagit det lugnt. Super, super mysigt. Och nu är klockan 6:30 och vi ska ta oss ner till Canggu Beach för att äta på Old Man, som är en restaurang där. Det är även en bar, så att vi ska dricka lite idag igen och sen gå vidare till en bar som heter Sand Bar. Imorgon så checkar vi ut härifrån den här otroliga villan och ska checka in någon annanstans. Vi har inte bokat nästa boende än, men vi ska göra det nu under middagen. Så att
Det är våra planer. Och jag vågar inte ha med mig min bloggkamera när jag är ute, för jag är rädd att den ska bli snodd eller gå sönder. Så att jag kommer filma lite på telefonen nu under kvällen, tänker jag. Så kan ni få följa med. Så får vi se vad vi bokar för boende. Men det är det som händer i alla fall. Det här är min lilla outfit för kvällen. En vit liten sommardröm. Och det här otroliga halsbandet. Den här klänningen är lite stor dock, men den är så fin. Och så ska jag ha ett par tofflor, bara en svart väska till. Kolla vad smarrigt. Mm. Alltså jag dör. Och surdegsbröd. Oh. Kolla vad sjukt. Vad i hela friden. Classic cream cheese. Alltså oj vad trevligt. Ska man ha några cheddar? Typ en sån. Oj. Det är verkligen jättebra. Lisa, är det här? Wow. Jag har bränt mig. Jag har bränt. Gud, om ni inte ser det. Vi har handlat, vad heter det? Pepito har vi varit handlat på. Det blev totalt 721,000. Vi har hoppat lite, ja, jag ska visa er villan, för vi har kommit till vår tredje villa nu som är helt otrolig. Så att nu har vi köpt lite frukost och lite snacks och lite sånt där. Vi började med att köpa lite riskakor, lite cream cheese, vi har köpt lite flingor, chips, vi har köpt nudlar. Vi har köpt ännu mer nudlar. Coca-Cola coconut. Ska du sjunga varje video? Vi har köpt en Nutella coconut. Alltså vi har sovit så här många timmar i natt. Alltså det är ett helt dygn. Nej, det är helt sjukt. Om man tänker efter. Vi har sovit så här. Ja, det är bara, det är inte många timmar. Det är mer än bara. Gud vad gott, kolla vad stora de är. Så krispig. En ananas kocka. En ananas kocka. Vänta. Avokado kocka. Jag älskar att du kollar på den här, så kollar på den andra. Du var förvirrad om det var mango. Oj! Så det här är alltså en avokado. Ja, avokado har vi köpt. Ännu mer. Chips. Tog vi inte? Vi tog inte själva på henne sen. Jag skulle testa om den var mogen. Ja, så märker det, så är det trötta. Hon låg av den, den låg i korgen. Varför packade ni den i korgen? Here's my rice cake. Och sen har vi yoghurt också. Det är jätteblött i den här påsen. Oh, alltså vi har ju köpt eller grejer. Vi behöver sova. Ja, men det blir en tidig kväll. Det blir inget. Det blir inget. Och om han sover kväll. Och sån här med den. Nej, vänta, vet ni vad jag ska? Trappan. Har ni sett den när det ser ut som en rulltrappa? Då ska man typ bara röra på ett ben. Vänta, jag ska försöka. Man ska gå. Var det bra? Rita. Rita. Min rulltrappa. Jag måste ju visa lite villan. Det är så fint. Här är all rummet. Jag är jättetaggad på tv. Vi kan kolla på någon härlig film på Netflix. Alltså kolla på det här. Det är helt sjukt. Vad är det som sker? Här har vi i alla fall det här sjuka jävla stället. Här har vi våran villa. Här har vi poolen. Vi är inte ens känt på poolen. Märta ligger och sover, för att det var en tuff natt igår för oss alla. Jag och Märta ska bo här nere. Och sen så har vi en liten dusch här. Och en trappa upp. Alltså herregud, det här är så sjukt. Alltså där vi bor nu. För att vi har en trevåningsvilla som kostade så mycket. Alltså allting är så billigt. Här på andra våningen så har man utsikt här över. Så trevligt, så trevligt. Här inne ska Märta, nej, Filippa och Frida bo. Sen har vi ett till sovrum här. Som är typ det svalaste rummet och det mörkaste rummet. Så här kan man chilla om man vill. Och badrummen är jättestora och fina. Och kolla
vad vi har här. Ett badkar som är så fint. Här ska det tas bilder, det är en sak som är säker. Ni hör säkert på mig. Vi har varit ute typ 3 dagar i rad nu. Det är därför jag typ inte har filmat någonting. För att vi har literally bara festat och haft jättekul. Det är alltså i all ära. Men nu är vi lite trötta. Men jag vågar inte ha med min kamera när vi är ute. För att det är så mycket folk. Men alltså det har varit så jäkla kul. Vi har varit på Mexicola, vi har varit på Sandbar, vi har varit på Old Man's. Alltså alla sådana här barer i Shangu som är trendiga. Eller vad man ska säga, som är bra. Och det har varit så jäkla kul. Vi har också haft poolparty i våran villa, men det pratade jag lite om. Här uppe har vi a terrace. So beautiful. Kolla vad fint. Så kan man titta solnedgången här. Men det är ju tomt. Vi hade ju velat ha typ solstolar här. Men den här villan ligger till skillnad från de andra två villorna nära stranden. Jag har inte bott nära stranden innan. Det har tagit typ 20 minuter att åka med bil. Nu bor vi äntligen närmare stranden, så nu kan vi gå dit. Så det är toppen. Alltså gud, jag är så jäkla ful just nu. Det är helt sjukt. Alltså jag är verkligen jätte... Alltså jag... Ja, vi har varit så bakis idag. Jag har knappt sovit en blund i natt. Kom hem skitsent, jag tror vi var hemma typ 4 igår. Gick och la oss, vaknade vid 8. För att klockan 11 skulle vi vara ute ur våran förra villa. Och vi fick checka in här typ vid 3. Nu ska jag också ta något lite snackluring, tänkte jag. Nu har jag visat våran villa. Kul att smörkniven ligger och lutar här mot ett kex. Smarrigt. Men vi ska ta lite snacks här nu och chilla. Idag blir verkligen en bakisdag. Vi har knappt varit i solen heller. Alltså förut när vi åkte hit så släppte vår taxi av oss och vi inte fattade vart vi skulle. Så vi har dragit med våra resväskor och alla våra grejer. Bakis på grusväg fram och tillbaka för att vi inte hittar. Men nu är vi här and it's fun. Yeah. Nu ska jag göra snacks. Första natten är avklarad i vår nya villa och jag och Märta har sovit så bra, men det har varit alltså så varmt. Jag tror att det är typ 30 grader i vårat rum för vår AC funkar inte. Oh, alltså vakna helt genom svett. Alltså ser ni mitt hår? Det har liksom krullat sig för att jag har varit så blöt. Nej men alltså fy. Oh, klockan är 8. Jag har inte sovit så här bra för länge alltså. Fy fan. Nu ska vi sätta oss och meditera lite grann för alltså det behövs. Så det tänkte vi göra. Sätt oss här utanför. I poolen. Den här vloggen har blivit så himla rörig känner jag nu. Jag tror att nästa vlogg ska jag försöka göra lite mer sammanhållen. Men ni får jättegärna säga till om ni tycker att det är kul att följa med på liksom så här. Ja, nu är jag så trött så jag inte visste vad jag skulle säga. Men om ni tycker att det är kul att följa med på lite allt möjligt så får ni säga till. Nu har vi åkt och käkat brunch-ish på Copenhagen. Vad tyckte ni tjejor? Men det var gott. Det var alltså gott, men jag, alltså det var overhyped tyckte jag. Alltså det var liksom inte bättre än något annat ställe. Så det var ju lite så, men det var väldigt fint och det var otroligt billigt. Yeah. Så det är ju ändå värt att testa. Och efter det så gick vi till ett, ja vi letade efter ett liksom manikyr- och pedikyrställe, men det var ett ganska liksom pricey område. Så att de var fullbokade. Så nu... Ja, vi hittade en liten butik som heter Fave Concept. Och både jag och Frida hittade lite kobbitar. Ja. Så att jag köpte en bikini. Den här kostade 1 000 000 rupia. Heter de så? Tror du va? Indonesiska pengar. Det är 660 kronor. Så jag tyckte ändå att det var väldigt bra pris. Så den var så fin. Den kostade 1 000 000 svenska. Ja, det gjorde den. Här har vi, alltså it's a tiny, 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 tiny. Men alltså så jäkla fin, färgen är otrolig. Så den här ska jag använda när jag är brun. Och sen överdelen, alltså otroligt. Jag vill ha en vit också, men vita bikinis blir alltid missfärgade. Av allt solskydd och klor och allting. Så jag tänker att där ska jag försöka hitta på något lite billigare ställe. Mm. Så man liksom bara kan använda den här, så kanske man kan lämna den här om den blir missfärgade. Mm. Nu kommer en liten hal och Moa filmar också här på sin YouTube. Men gud vad härligt. Visst. Mm. Då. Alltså verkligen så lyxigt.
jättetydligt. Ah. Man vill känna sig lite åken hem liksom. Okej, vi har en bikini. Och de här var, alltså det var så fina bikinis. De var inte jättebilliga, kostade typ 6. Ni var blivit. Ja, typ 700 kronor bikini. Alltså delen. Sättet liksom. Ja, exakt. Den här är i alla fall så här gråblå, jättefin. Minimal i stjärten, men man tänker inte det liksom. Nej. Alltså jättetrevlig. Så, den sommardröm. Jättefin. Oj, nu dör min batteri. Ja. Nu ska i alla fall vi göra oss i ordning. Klockan är, vad är klockan? Klockan är 3:30. Ja, klockan är i alla fall 3:30 och vi ska fixa i ordning oss lite grann och sen ska vi käka lite middag ikväll. Vi ska ta lite bilder och vi får se om vi drar ut ikväll, men då blir det en nykter utgång för att nu har vi krökat så mycket att det är helt sjukt, men det är liksom, alltså viben här är så annorlunda och typ såhär fest, alltså allting är så mycket roligare här, så att man dras ju lite till det när man verkligen är mitt i smeten. Så har de renovering precis när jag satte mig här. Imorgon så lämnar vi den här otroliga villan för att bo på en ny villa som ligger ganska nära här i 2 nätter till, så att fram till måndag. Och på måndag så åker vi vidare till, vet inte riktigt vart vi skulle, om vi ska till Ubud då eller om vi ska någonstans. Men därför tänker jag att jag ska avsluta den här vloggen här. För att nu känner jag mig lite klar med att vlogga i Canggu och Kuta. Jag hoppas att jag får ihop den här vloggen till någonting, för att jag har varit ganska dålig på att filma. Men det är svårt när man håller på och gör saker hela tiden och jag inte vågar ha med min kamera överallt och sånt. Men jag hoppas att ni tycker om vloggen i alla fall. Och ja, innan jag startar en ny vlogg så kommer ni hinna se den här. Så att jag tänker att ni kan väl kommentera om det är någonting speciellt ni vill att jag ser. Om det är något speciellt ni vill att jag visar i videorna. Kanske lite mer mat, lite mer vad vi gör så. Ni får jättegärna skriva vad ni tycker och tänker och så. Så ska jag fixa det till er. Men, det var allting för den här veckan. Och den här veckovloggen. Jag har ju typ filmat en hel vecka nu. Vilket är sjukt. Men om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna trycka på en tummen upp och prenumerera på kanalen, så blir jag superduper glad. Och glöm inte att följa mig på Instagram och på TikTok också. Så blir jag väldigt glad. Tack för att ni har kollat. Puss och kram. Hejdå!